Har du sett vad som kommer där? Det är en Mammotion LiDAR eller LiDAR som använder sig av laser och skannar av området för att göra en karta. Och inte nog med det. Den här har programvaran för att kunna köra även via en RTK-antenn eller Mammotions iNavi-tjänst. Det man kan undra då, vad passar den här in i produktsortimentet från Mammotion? För nu börjar det bli väldigt många klippar. Vi började ju förra året med att klippa med en Jukka, den original-Jukka-modellen, den lite större vita med två klippdiskar. I den här trädgården så har vi kört Jukka Mini som passar bättre för lite mindre trädgårdar som bara har en klippdisk. Och så har vi visat den här Luba 2, den större som klarar riktiga branter och lite sämre terräng som har två klippdiskar. Den här utgår ju från Luba Mini som bara har en klippdisk under sig och har lite, ja, det är en litet avstånd ut i kanten där då på denna. Men den klarar lika branta sluttningar som den större Luban. Och i det här fallet så är det ju en LiDAR-modell. Med den här enheten på som man lätt skruvar dit genom att bara ansluta tre kontakter. Och de är ju färgmarkerade då som en vit kontakt som bara är att skjuta ihop. En svart kontakt som bara är att skjuta ihop. Och sen så är det en kontakt som man ska skruva ihop. Och slutligen så skruvar man fast hela enheten uppe på klipparen. Det är det montaget du behöver göra och så sätta dit laddaren. Den här har ingen RTK, alltså en egen antenn. Utan den förlitar sig på att man kan köra med både den här kameran, Vision, och med en, säg en laserradar som skannar av din trädgård hela tiden. Fördelen med det är att den skannar otroligt hundratals tusen punkter i trädgården och kan då skapa en 3D-bild av hur din trädgård ser ut. Det gör att den klarar av ganska komplexa trädgårdar. Det Mammotion själva känner nu, det är att den här kanske inte är den bästa när det blir större öppna ytor, för då finns det inte lika mycket referenspunkter att hämta upp med LiDAR, så att det blir svårt att positionera sig om det är stora, lite större öppna ytor. Därför så inför nu Mammotion den här klipparen med möjlighet att koppla sig till en RTK-antenn, att du skaffar en RTK-antenn och koppla upp dig mot, eller att du kanske som de då rekommenderar mest att du ansluter den till den här iNavi-tjänsten. Och iNavi, det är egentligen en RTK-antenn som finns på ett annat ställe. Ett stort nätverk över Sverige där det finns sådana antenner. Och så skickar den referensdata till klipparen istället för att hämta referensdata från den antennen du sätter upp. Så du behöver aldrig sätta upp en antenn utan du kan få samma funktionalitet fast från en tjänst då. Och den kan man köra gratis fram till årsskiftet i alla fall. Och sen får man se vad som händer efter det. Kör man med iNavi så är det bra om man kan köra med att du har wifi-täckning över hela trädgården. I annat fall så får du ha ett 4G-abonnemang så att du kan överföra mycket data och så direkt från klipparen. Man ser ju här bak på klipparen att den har en GPS-antenn redan i klipparen så att det liksom är förberett för detta. Den här klipparen har ju precis som de andra modellerna en sensor för att känna av om det blir regn och ett nödstopp och en liten säkerhetsnyckel som du kan ta bort medan du
jag håller på att göra underhåll på maskinen. Och så en, liksom en lätt, samma typ av lätta gränssnitt uppe på klipparen. Sedan så är det ju så att själva klipparen, den sköter du med appen i telefonen och du drar upp linjer runt trädgården på samma sätt. Det som är skillnaden med denna det är att när den kör ut eller ska starta så börjar den med att köra ett R-varv, eller på att säga. Den snurrar ett varv för att skanna, göra en första skanning och sen så kör man runt på samma sätt. Du kan köra flera områden. Den klarar 20 områden den här klipparen. Så det är lätt att dela upp trädgården i flera olika områden. Och är det så att du har en studsmatta eller någonting annat på trädgården eller annat som rör sig, så då kanske det är en fördel att använda den här laserskannen, om man säger så, som skannar av din trädgård och kan se trånga passager och så. Som ett komplement till den här satellit, alltså GPS-navigeringen som finns. Nu tänkte jag testköra den här ett tag. Jag har kört igång den och det fungerar. Jag har inte kopplat RTK-antennen än. Här är inte en jätteöppen trädgård, men jag ska testa att köra den mot RTK-antennen också. Men den fungerar bra även med bara laser. Och grejen är att du har ju möjlighet att testa och välja. Dock ska man säga det att väljer du att komplettera det med en RTK eller iNavi-tjänst så kan det vara så att du får rita om kartorna för att det blir lite annan justering då. Men vi ska testa och köra upp för den här backen som den lilla Jukkan klarar jättebra. Så den här kommer klara det också jättebra. Det vi ska göra det är att utöka och ta lite kruxigare backar här uppe, tänkte jag. Plus att vi kan öka ut vårt område ännu lite mer. För den här klarar 1500 kvadratmeter mellan den Jukka Mini som vi har haft. Den klarar 800. Nu finns ju en Luba Mini utan LiDAR. Jag tror den finns kvar också. Med 800 och 1500 kvadratmeter. Så det finns många modeller att välja på. Och den här har ju likadant de här omhjulen som gör att den kan snurra runt sin egen axel. Med när hjulen snurrar runt. Det man kan tänka på det är att de här grova bakhjulen ibland kan ge märken. Det har jag märkt på Luba 2. Ska inte säga att det blir samma sak med den här lilla Luban. Jag tycker att den har uppfört sig lite annorlunda. Men när den stora Luban svänger så kan den riva ganska rejält i underlaget. När den gör sina tanksvängar och snurrar runt sin egen axel där. Någonting att tänka på för dig som väldigt känslig på att gräsmattan ska vara riktigt snygg. Då tror jag faktiskt att Jukkan är mer rätt för dig. Och då har du säkert en mer plan gräsmatta, en snygg gräsmatta. Så du inte behöver ha en terränggående som klarar jättelutningar och så. Utan då tror jag Jukkan är bättre. Sen är det ju så att dubbla klippdiskar. Jag tycker att när Luban får klippa sina stora ytor, Luba 2 ska jag säga. Så ger den en väldigt snygg klippyta. Det beror ju såklart på att du ska se till att ha bra knivar och så den klipper snyggt också. Men jag tycker nog att Luba 2 ger den snyggaste liksom, klippningen av gräsmattan. Och sen så kommer den här lite större Jukkan med dubbla knivdiskar som jag också tycker klipper bra. Och den är då snällare när den vänder runt kurvorna eller vänder runt sin egen axel när det kommer sådana ställen. Vi har ju en ganska stor yta och jag har provat att köra med bara LiDAR fram och tillbaka. Och det blir raka linjer med jämna mellanrum så att den fungerar ganska bra där. Även utan RTK, men jag tänker att det kan bli ännu bättre precision med RTK vid vissa... Ja, det beror ju på hur din trädgård ser ut då. Den här har handtag på sidan som faktiskt är lite gummi så att det är lätt att lyfta den och flytta på den om det skulle behövas, vilket man kanske ibland behöver. Nu tänkte jag låta den få klippa här. Vet ni om förresten att klipparen pratar svenska? Den har röståterkoppling om det händer någonting eller ja, när du är nära klipparen så kan du välja att få den att prata svenska och appen finns på svenska även om den inte är 100% på översättningen. Det är ju en liten utmaning här. Här är det ganska så brant.
Och det var ganska högt gräs här också. Eftersom vi inte har klippt här. Just så långt ut som där. Sen har de ju följt här och ut med vägen tillbaka. Och se till att vi får en snygg klippkant här. Jämte det vi kallar för ängen här vid vårt affärshus. Där vi har gårdsbutik och så. Så här brukar vi låta gräset gå upp lite. Eller gräset och blommor och örter och så gå upp lite. Men ut med vägen så vill jag ha det snyggt. Och det får en Mamotion robotgräsklippare fixa så att det är snyggt här fram och tillbaka. Det ser ut att fungera jättebra med den här backen också. Jag är mycket nöjd. Det finns ju som sagt var många modeller av Luba. Så jag tänker att jag lägger en spellista här. Med de olika gräsklipparna vi har testat på olika sätt. Och så kan du titta där och se vilken som passar dig bäst. Jag säger hej hej!